Ska jag vara med? God morgon på er. Välkomna till en ny vlogg från Kreta. Och idag är det ingen vanlig dag, för idag är det våran bröllopsdag. Yay! Alltså fattar vi, vi har varit gifta i ett år nu. Ja, det går snabbt. Det går väldigt fort. Så dagens planer är att vi klockan 11 så ska vi ut med en båt och snorkla. Kolla, där åker jag nu. Ser du? Mm. Det kan ske med en sån. Fast den såg mycket större ut. Ja, vi ska nog inte åka så. Nej. Vi ska snorkla. Det blir superkul. Så då kommer vi vara ute från 11 till 13:30. Och ikväll så ska vi gå ut och äta på en restaurang. Vi har spannat in en restaurang som såg jättecool ut. Massa så här växter och ja, allting liksom. Så att det är... Ser om det finns plats. Ja, jag hoppas det. Det är dagens planer. Jag sitter här också och håller på att försöka få över klipp till datorn och det går inte bra. Det går inte bra. Nu ska jag få se min jättesnygga bikini. Den här måste jag verkligen slå ett slag för. Det är den här. Den är från, vad heter den? Milk Bob Mob. Strawberry Milk Bob Mob. Något sånt. Bikinitrosan ser ut så liksom. Så den blir perfekt nu när du ska snorkla liksom, så att det hålls ihop. Det är lite som en sport. Vi har nästan. Okej, så vi börjar dagen med frukost. Vi ska ju ut på båt som sagt, så då behöver man något i magen innan dess. Carl hörde katten, om ni har sett den tidigare vloggen. Så är det en katt som vi vill ge mat. Men han var inte här igår kväll, när vi hade köpt kattmat. Carl hörde ett litet miau i morse. Såg du honom? Ja, okej, okay. Så han är här någonstans. Så vi får se när vi kan smyga ut lite mat. Jag vet inte om man får ge, men jag har sett andra som har lämnat alltså torrfoder så i en sån här fimpskål i korridoren, så det borde vara fint, tänker vi. Han är ju så söt. Han har så litet huvud. Nu har vi precis varit på frukosten och nu håller vi på att bara packa ihop en väska, ta med vatten, handdukar och så vidare. För nu så ska vi ju alldeles strax gå ner till den här båten som vi ska åka ut med, för vi ska ju snorkla. Alltså jag är så taggad på det här, men jag är lite nervös. Jag vill inte sätta på något stort där ute så att säga. Det var ju som sagt en bläckfisk, det sa jag när vi bokade i förra vloggen. Att man hade liksom en bild på en bläckfisk. Och det får inte ske att jag sätter på en sån. Jag kommer liksom göra så här under vatten. Bara skrika. I mitt cyklop liksom. Nej, så det hoppas vi inte sker. Men nu har vi lite bråttom. Klockan är 36, Carl. Så you better hurry. Nu har det blivit dags. Vi ska snorkla. Så nu ska vi gå ner på båten. Spännande, spännande. Alltså jag är så taggad. Det var så roligt när vi gjorde det på Mallorca. Så att... jag hoppas vi ser mycket fisk, men småfisk. Då känner jag mig säker. Alltså grejen är att när vi har varit nere i havet så är det ju en firre 2 gånger. Så har man nibblat Carl på benen. Jag vill inte liksom bli biten av fiskar. Och inte hajar heller, men det finns ju inte här, säger Carl. Men jag tror fortfarande att det finns. Jag är rädd. Jag är rädd för vatten och båtar. Jag gillar inte sånt. Men vi hoppas på söta små firrar liksom. Jag vet inte om ni ser, men där är skylten, det är dit vi ska, den där ön som ligger bakom träden där som ni har sett på mina klipp. Men alltså ser ni på, nu ska vi se, vart är linsen? Den där bilden, då är det en bläckfisk. Alltså det är en sån där stor röd med långa armar. Den vill inte jag stöta på.
klockan typ 1:30 och vi har precis kommit tillbaka från snorklingturen. Vad tyckte vi? Det var kul. Det var jättekul och det var en lagom tid, 2 timmar. Ja, för när vi var ute på Mallorca, då var vi ute typ 4 tror jag, den trippen var säkert. Sen innehöll den mer grejer och så. Men det kändes ändå som 2 timmar, det var alldeles lagom liksom. Ja, det finns inte tänkte, så mycket som helst att se. Det fanns ju en som vi åkte nu typ så var 3 timmar. Ja, så var samma grej. Precis. Ja, men jag känner att det här var, ja, det var väldigt bra. Man hann mycket på de 2 timmarna. Så var det att vi åkte först runt själva ön. Han berättade lite om ön. Det är ju att man får ju inte gå land där. För att de har tagit... Det är typ... Det är inte jätter... Goats. Det var inte goats. Nej, det var något annat. Det var något annat. Typ. Som, ja, någon typ av bergsget-ish som de har tagit från ett annat ställe dit. För att skydda dem. Så ingen får gå land där. Förutom en man som har hand om de här djuren. Så han är där en gång om dagen. Kolla till dem och hata dem. Och det roliga var att han var på ön nu. Så vi såg honom gå runt där. Och tydligen så här, om det är någon som går i land så börjar han skrika. Så här, de sa verkligen det. Bara så här, ni får simma nära till där ni kan stå i vattnet. Men gå inte i land för då skriker han. Vilket jag förstår. Och sen så snorklade vi på 2 olika ställen. Först var det då ett ställe... Ja, man såg massa birrar och sånt här. Och sen så var det ett till ställe som vi gjorde ett snabbstopp på. Där det är ett vrak av ett flygplan från andra världskriget. Ett tyskt plan. Ja, så det var lite vrakdelar kvar av det då. Läget är i 80 år. Nej, men det var coolt ändå att få se ett tyskt militärplan från andra världskriget. Mm. Ja, så att vi är skitnöjda. Nu så ska vi gå upp och duscha av oss saltet. Och sen så ska vi gå till lunchen. Ja. Där är han ju! Vi har mat till dig. Vi har mat till dig! Vill du följa med oss upp? Nej, vi ska inte ge han utanför vår dörr, för då får man stå där. Ja, det är sant. Hur ska vi ge dig mat då? Vi får ta med dig ner till dig. Ska vi göra det? När vi ska gå till lunchen ska du gå till lunchen. Helt rätt, helt rätt. Klockan är nu 14:30 och vi har varit på lunchen. Vi har smörjt in oss och nu har vi precis kommit till våra solbäddar. Vi har hämtat lite dricka, Fanta som vanligt för mig. Så att vi hinner ju chilla här i kanske 1,5 timme eller någonting innan vi ska upp och duscha av oss och jag ska do my whole thing. Alltså jag ska ju, vad heter det, schampa ner håret och grejer för det är så mycket salt nu från igår idag. Men nu så ska jag också ta och påbörja min nya bok. Nu ska vi se vart är min läsplatta. Där. Här är den. Jag har ju läst Twisted Love nu när vi varit här och nu så ska jag påbörja Twisted Games. Lite tråkigt att det inte handlar om samma personer som i första boken, utan det är 2 andra. Men på Goodreads så säger de att den ska vara väldigt bra. Så att det ska jag påbörja nu. Klockan är nu 5:30 och vi har varit uppe här på rummet ett tag, någon timme. Vi har duschat, jag har duschat håret, fönat, lockat det. Och nu så ska jag ta och sätta mig och sminka mig lite. Och vi har inte riktigt bestämt, när ska vi gå, nej jag vet, just det. Vi ska fota lite först, jag har ett samarbete som jag håller på att fota och filma för. Så det ska vi göra först och sen efter det ska vi byta om och gå till... restaurangen, den ligger på, alltså man går upp till stora vägen och så följer man den och så kommer man till restaurangen. Den var verkligen jättecool. Vi var där igår och för att vi först kollade vi på en annan restaurang. Jag ska se, jag har en bild därifrån. Men sen så gick vi förbi den här lite spontant och kände bara, hit ska vi imorgon, idag alltså. Alltså, ser ni den här viben? Så dit ska vi. Alltså hur härligt. Och jag har faktiskt med mig en klänning som... den var ett alternativ till... Förlåt, det är fotboll i bakgrunden. EM fortfarande. Det var ett alternativ jag hade för middagen. Efter bröllopet, vigseln liksom. För då gick vi ut åt. Och då hade jag den som ett alternativ. Men det blev inte den, utan jag hade en annan. Men du vet, med den här stora rosetten, spetsklänningen. Så nu tänkte jag att... kanske är det ikväll jag använder den. Så den är med. Jag får se om det blir den. Jag ska prova på den. Jag har liksom inte provat den sen
Innan bröllopet då alltså. Så det hade varit kul att ha den faktiskt. Idag. Oj. Hej! Äntligen kom du tillbaka. Nu ska du få mat ju. Men vart var ska vi ge han då? Ta kissen. Kissen. Kom, kom. Kom. Jag fattar inte. Kissen, kom. Nu ska vi ge han här bara. Kom. Ja, kom, kom. Kom, kom. Du ska få mat. Kom, kom. Ja. Ja. Ska vi smyga ner i källaren så ingen märker. Kom hit. Hit. Ingen märker här. Här kan vi vara. Vill du inte ha nu? Nej. Skojar du? Är du kräsen? Du har ju fått mat här nu. Nu så. Nam. Okej, nu har jag fixat klart mig. Så här är hår och smink. Vi har varit och fotat lite inför ett samarbete. Så att nu är jag helt klar med det samarbetet. Så det är jätteskönt att ha allt det materialet filmat och fotat. Och ni ska få se min outfit som jag ska ha nu ikväll. Jag kom faktiskt på att jag hade den här till mitt bröllop. För jag hade en, ja, min bröllopsklänning. Sen så hade jag en klänning till middagen. Men den här, jag hade ju faktiskt den komma på. För jag gick in och kollade lite gamla bilder från ett år sedan då, bröllopsdagen. Och jag hade ju den här för vi gick ut på kvällen. Men jag hade för mig att jag hade middagsklänningen då. Men jag hade denna, så den, det är en comeback. Men den är så fin. Det är den här klänningen. Vit, super cute dress. Så då tänkte jag att den ska jag ha ikväll nu när vi ska ut och äta våran bröllopsdags middag. Super cute, jag kanske får frågor om den här. Den här är från... Den är från Bershka, är den. Jag har fått mycket frågor om det här halsbandet men jag minns inte för jag fick upp den på en TikTok-shop. Som gjorde såna här namnhalsband. Den är supersöt i alla fall. Men det finns ju många som gör såna här. Det är bara att googla på typ så här. Bling. Bulky. Eller chunky necklace kanske. Name necklace. Till hotellet från att vara ute på middag. Och alltså det här stället var så fint verkligen. De hade verkligen pyntat hur mycket som helst med liksom växter och såna här grejer. Det känns som att man kom in liksom i typ Alice i Underlandet. Alltså det var verkligen den viben. Så att det var verkligen så nice. Maten var skitgod. Vi båda tog in en sån här, alltså vad säger man? En bib. Vad heter det? En stick. Steak. Ja. Och den var jättegod. Allting var jättebra. Alltså desserterna, de var väldigt stora. Alltså vi tog ju varsin. För vi tänkte att, men typ så här, som i Sverige, det är sån här, Carl tog en crème brûlée liksom. Och det brukar ju vara kanske så här lite, men alltså det var ju liksom så här stor. Och jag tog en bananasplit. Och den var ju också gigantisk. Alltså det var liksom en mattallrik. Så att det var ju mycket för pengarna ändå. Så att man blev verkligen mätt. Och sen då, efter vi liksom har ätit våran middag, ätit våran dessert. Nej men då säger de att vi bjuder på det här on the house. Och då var det liksom ett långt fat med frukt. Vi kunde ju inte äta upp allt det liksom efter både maten och desserten. Men vi åt lite melon och sådär. Av det. Och sen... Nej, det må inte slut där. För sen så skulle de bjuda på raki också. Ja,
Så det blev det ju också då. Men med det sagt så var det ju jättenice liksom, att de var ju väldigt bussiga liksom. Så att det klagar jag absolut inte på, men oj vad mätt man är nu. Nej, så att vi är supernöjda med det här restaurangbesöket. Det var väldigt härligt. Grejen är att vi har ju all inclusive här egentligen. Så att det är därför vi äter på hotellet. Men vi tänkte att nu är det våran bröllopsdag, så då gick vi ut åt. Och det var jättemysigt. Jag kan ju också säga det, för folk har typ så här frågat på Snap och så om vad jag tyckte om maten på hotellet. För vi, det har jag inte heller sagt egentligen, men vi bor ju på Platanias Beach Resort and Spa, tror jag det heter. Maten är bra, men det är inte mycket variation. Alltså typ om man jämför med, för jag tror det var när vi var på Mallorca, då var det liksom att varje dag så hade de ett tema. Och typ såhär någon dag var det såhär grillbuffé typ och såna grejer. Men här är det liksom, det är väldigt likt lunch och middag, och det är liksom samma mat egentligen varje dag liksom. Men det är ju god mat såklart, men det är ju mycket samma. Det hade varit kul med lite mer variation liksom. Så därför tyckte jag det var nice att gå ut och äta nu. Det är också det, det finns ju inte jättemycket för mig att äta. Mycket är ju liksom såhär friterat i panko, och jag säger jag kan inte äta det. Eller också mycket av dessert. Jag äter ju typ ingen dessert på hotellet egentligen, för att allting, dels att det inte står vad det innehåller, men mycket är typ så här muffins och tårta med liksom glutenbotten liksom. Men ibland finns det lite macarons, så det är ju trevligt. Men vi hörs imorgon, gör vi. God natt. God morgon på er. Jag håller på här och smörja in mig. Måste faktiskt slå ett slag för när jag har gjort ett samarbete med Garnier under en tid. Och bland annat då deras, det här är inget samarbete, utan jag genuint använder den. Det är deras vitamin C Daily UV Invisible. Jag har den både i glow-varianten och Invisible. Men idag, eller till resan, så tog jag med mig den här som var genomskinlig. Den är så härlig, lätt på huden. Det är liksom 50 SPF. Lägger den i ansiktet, på halsen. Glow-varianten använder jag jätteofta under smink som bas. Det ger ett sånt fint glow. Lite så som glow drops från vad heter det? Drunk Elephant. Och typ de här har jag blandat hur mycket som helst den här veckan. By the way. Nej, men så tips, bara slå lite slag för dem. De är skitbra. Alltså kolla, jag har fått en orange slinga i mitt hår. Alltså vad är det där? Vad är det där? Och jag, alltså så här, jag har inte doppat mitt hår i poolen en enda gång. Nej, nej, nej. Jag har badat i havet 2 gånger. Med håret alltså ju. Jag har ju badat i havet mycket. Men håret har jag bara doppat 2 gånger. Vilket var igår och i förrgår. Så jag, men det kan ju också vara solen. Fast, ja, det syns ju inte när man har släppt ner håret i alla fall. Den där orange. Eller det här är en liten. En liten orange. Ja, det blir silverschampo när man kommer hem. Så igår, alltså jag hade någon himla löshårskris. Jag har ju syinhår, och jag tror att det var när vi snorklade. Vad är det som har hänt här? Ja, när vi snorklade tror jag. Med, när jag tog av cyklopet så rycktes snöret. Så att vi har gjort en liten, alltså en ihopkok här. Men jag försöker knyta fast det här lilla, lilla snöret. Där det ska vara, men alltså det ser ju inte bra ut. Tur att det är långt under, det har varit jobbigt om det bara är den högre upp. Så att det syns ju inte under håret. Men alltså, jag vill liksom inte ha ett helt löshårstrend som jag kan svinga runt med. Det vill vi ju inte ska ske. Jag har lite jobb idag som ska skickas in, som jag har hållit på med nu under resan. Lite granna. Så det ska jag göra klart. Alltså jag är skittrött idag. Jättetrött. Men det känns liksom som att vi har gjort jättemycket. Men egentligen så har man inte gjort jättemycket. Men det är typ så här, ja, jag har haft lite jobb som har stressat mig som jag måste ha fått gjort. Så det har vi gjort bakom kulisserna. Jag har liksom inte filmat när vi håller på och går runt och filmar och fotar och sånt här så mycket. Det har jag bara nämnt det. Men det har jag ju sysslat med ända sedan vi kom hit. Det har ju varit någonting varje dag som jag har fotat och filmat liksom.
Lite stressad att få det gjort till idag. Men nu igår kväll satt jag och liksom redigerade ihop det sista. Jag har en liten grej kvar att redigera idag och sådär. Men det är skönt att få det gjort, och nu kan jag liksom släppa det när det är inskickat. Så det känns jätteskönt. När jag typ är klar med det så känner jag bara såhär, jag är klar. Alltså verkligen inte för att det här är något avancerat jobb, absolut inte. Men jag blir verkligen så att när jag ska göra något samarbete, jag vill ju att det ska vara bra. Jag vill ju leverera någonting vettigt. Jag är ju sån perfektionist och hård på mig själv att ska jag skicka in någonting så vill jag att det ska vara något vettigt liksom, och inte något såhär hejkon bacon ihop plock bara liksom som har snabbt slängt ihop. Nu så ska vi väl packa ihop oss och gå till poolen. Alltså jag vill bara chilla och ta det lugnt och sola och bara såhär alltså jag känner mig idag. Så vi får se, det kanske inte händer något jättekul idag. Men ni får följa med ändå. Ni tycker väl att det är kul ändå när jag inte åker ut på utflykt och sådär kanske. Just nu håller jag på att kolla på Gift vid första ögonkastet, vad hände sen. Jag råkade dock se en spoiler igår på Instagram. Jag blev ledsen. Men nu håller jag på att kolla på avsnittet. Ska jag fortsätta kolla på det vid poolen. Det är en timme långt. Nu har vi hämtat nya handdukar. Och vi har hittat vår vanliga plats här. Och det är faktiskt att ligga här. Så att man ser det, vi är ju i skuggan nu. Men solen kommer ju komma runt här. Så då kommer vi ha den rätt mot oss hela resten av dagen. Så därför är det nice att ligga i skuggan första, men det är typ första timmen. Till typ 11 då kommer solen hit. Så att det är tummen upp. Vi var också som sagt bytte handdukar. Och då köpte jag också såna här mini-riskakor i pizzasmak. Jag tycker det är väldigt bra här för att de är väldigt tydliga med vad som är glutenfritt. Det är verkligen så här en stämpel på allting. Så det är skitnice att det är tydligt. Klockan har typ blivit 1 nu och alltså tiden bara flög iväg. Jag har suttit och läst och varit helt så här, bara avkoppling. Så att jag har inte ens märkt att klockan har tickat och vi behöver gå till lunchen innan den stänger. Så det ska vi göra nu. Hämta någonting på sig. Och sen ska vi gå till lunchen helt enkelt. Men alltså det är så skönt att bara kunna koppla av och bara läsa och inte bara tänka på jobb. För nu är det i stort sett klart. Det är bara en liten grej jag behöver skicka till mig så jag kan göra klart. Men annars, allt är klart filmat, redigerat. Jätteskönt. Här var det mörkt. De stänger alltid gardinerna. Så att det är svalt här inne. Klockan har blivit 16 och vi har kommit upp på rummet nu. Alltså det är en känsla att få liksom duscha av sig allt. Nu ska jag se, jag ska öppna för att ta ut min dator här. Men det är en känsla att få komma upp och skölja av sig all svett och solkräm. Man känner sig på nytt född ungefär. Så. Jo, alltså jag har bränt mig lite på magen. Det syns inte så mycket här i det här ljuset. Men det var det enda stället jag glömde att smörja in mig på idag. Så det var ju lite tokigt av mig. Det var 35 grader där ett tag idag. Det är varmt och liksom vindstilla. Jesus. Och sen, det är så kul för jag blir aldrig brun i mitt ansikte. Det är alltid liksom kritvitt. Men det är ju liksom för att man håller på med rengöring så mycket och sånt där. Vad gott med vatten. Planen nu är att vi, jag inväntar Carl, han duschar av sig. Vi ska gå och köpa lite snacks sen. Chips och ostbågar och sånt där gött. Och sen ska jag också sätta mig och redigera på nästa vlogg. Vilket är dag 2 och 3 som jag ska publicera härnäst. Så min förhoppning är att jag ska få upp den videon senare ikväll. Nu hörni har klockan blivit 18 och jag har suttit här och smattrat och haft sånt flyt. Och jag har redigerat då videon, den sitter just nu på uppladdning. Ska ta 30 minuter här, ser det ut som.
Och sen så kommer då en video ut. Kul att ha snart andra videon uppe. Men nu, alltså det är också sjukt att jag liksom har redigerat allt det här och klockan är bara 18. Det är jätteskönt. Så har vi liksom hela kvällen. Jag behöver liksom inte sitta med det här nog mer nu liksom. Så det är skitskönt. Nu så ska vi gå och köpa massa snacks och dricka och så här. För att vi ska ha en liten lugn kväll idag. Vi ska sitta på balkongen och spela Yatzy och bara chilla galet, Carl. Sätter du på dig en tröja så vi kan gå? Jajamensan. Fattas bara. Här bakom så var det kattungar. Var det igår eller när var det? Ja, igår. Jag minns inte. Så var det kattungar här. Och jag tror ju att den katten som är klappad, det är mamman. För att man ser att hon har mjölk i tissarna liksom. Så jag tror att det är hennes kattungar. För hon är ju alltid liksom runt hotellet liksom. Och det här är ju, det är ju sidan av hotellet. Så jag tror faktiskt att det är hennes kissar. Nämligen. Jag undrar om de är här i skogen. Och en av kattungarna såg ut som henne. Den var vit och svart flickig. Jag tror det är hennes kattungar. Skulle vi ha någon dricka här eller? Eller fanns det mer dricka där inne? Vad vill man ha? Här finns ju en stor Fanta. Eller Sprite. Ska vi ta en sån? De här är så söta. Kolla, så här sparkling water. Jättefina. Vi ska ha vatten. Ta någonting. Ta ett beslut, Carl. Har du svårt att ta beslut? Det är jag som har svårt att ta beslut i vårt förhållande. Tog du den ändå? Du vill ju inte ha den. Okej. Okay. Jag vill ha typ ostbågar. Det saknar jag. Oj. Då blir det en sån. Hallå, här finns ju såna. Så. Så gör vi. Har du tagit öl? Mm. Wow. Ska vi ta en till eller? En chips. Ostbågar och en chips. Mm-hmm. Vilka smak vill du ha? Nej, han pekar på räkor. Vad är det här då? Här är honey barbecue. Calgary chips. Vill du ha det? Alltså kolla vad nice, det står verkligen gluten free på dem. Inte heller black pepper. Nej, det ska vara någonting båda kan äta. Där är hon ju. Vart är ungarna? De är ju här någonstans. Nu innan vi går till middagen så ska ni få en liten haul på våran handling. Då ska vi se, vi har en vatten. Och två vatten som vi har här på rummet. För vi dricker ju inte kranvattnet. Carl har köpt öl. Carl har köpt öl. Sen har vi en 7-Up. Och vi har de här barbecue. Vad stod det? Honey barbecue. Och sen det sista. Cheetos. Jag saknar ostbågar. Alltså jag äter så mycket OLV ostbågar hemma. Det är otroligt gott. Så det var vår lilla handling. Vad är klockan? 18.25. Så snart är det dags för middag. Jag ska checka min video och se hur det går för den. Ja! Till middagen, det blir ju som vanligt deras potatis. Någon form av kött. Jag hoppas de har, vad heter det? Inte fläsk, utan vad är nöt, jävla gott. Och sen sallad till och tzatziki såklart. Jag har bara haft en dag, jag har inte ätit tzatziki. Carl äter tzatziki varje dag, alla måltider. Eller i och för sig förutom igår när vi var på middag ute då, men om man tänker på hotellet. Klockan är 8:30, jag har försökt kämpa mig med den här videon, men alltså teckningen är så himla dålig så att jag ger upp. Jag vill göra annat. Vill du ha eller vill du ha din öl? Jag har min öl. Okej. Men nu har vi satt oss här på balkongen och så ska vi lira lite Yatzy. Alltså hur mysigt, alltså det är så fint.
med solnedgången här. Så jag vann ju första jaktsim jag körde, så att nu hoppas jag på att jag vinner igen. Det är kul att vinna. Du vann ju golfen, så. Och så har vi chips och sådär. Mysigt, mysigt, mysigt. Jag ska prova de här. Det är ju inte samma som OLV, men... Ja, nej. OLV är ju det bästa. Men gott. Jag ska prova också de här chipsen. Det glömmer jag ju. Vi måste ju göra smaktest. Det blir gott för mig. Åh! Oh, de är söta. Man, sökte ju ja, jag vet. Man känner liksom att det är honung. Äckligt. Och sen så är det barbecue. Men det var inte så äckligt. Men det var bara, jag blev förvånad. Jag har aldrig smakat sådana innan. Nu smakar. Nu känner man honungen. Ja. Var den god? Nej. Carl är väldigt fodig. Va? Du är fodig. Ja. Det. Ja. Nej. Ja. Ja, mycket mer att säga. Du har inte vuxit upp som mig med att göra smaktester i över 10 år. Då måste man utveckla sina svar och beskriva dofter och smaker och texturer. Ja, du får gå upp den nästa. Jag vann då alltså med 1 poäng, Carl. Men alltså nu har vi kört, de här gången vi har kört, så har vi kört att man börjar uppifrån och ner liksom. Att man ska ta vardera efter varandra så att man inte kan sätta vart man vill. Och jag har vunnit båda gångerna, haha. Men nu så ska vi göra att man får, när man slår så får man välja vad man väljer att det ska bli. Eller sätta det som. Så får vi se hur det går, om det går sämre för mig då. Carl vann sista omgången, eller andra gången, omgången Jatsi vi körde ikväll. Jag hoppas du är nöjd och glad nu när jag har slått dig de andra gångerna. Men nu så ska jag ta och avsluta den här. Och jag ska sätta igång airconditionen. Den stängs jag av när man går ut på balkongen. Nästa vlogg är den sista för den här resan. Så vi har ju en hel dag kvar och sen så åker vi hem i övermorgon. Typ i 12 eller lite innan. Det är ungefär. Så ni får inte missa den vloggen heller. Men tusen tack hörni för att ni kollade. Glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!